Hej och välkommen igen. Det här är Nico Grian. Jag ska gå igenom ekvationer med x i båda leden. Jag har gått igenom lite egentligen från förra gången. Jag trodde att det skulle ingå i den där. Men nu ska vi titta på många exempel i alla fall. Från enklare till svårare så att vi kan lära oss om det här. Till exempel, vi har ett exempel här. 5x är lika med 6 är därmed 3x. Som jag har sagt innan, vi ska titta på de x först. Och du ska titta på de som är minst. Den minst är ju mellan 5x och 3x är ju 3x som är minst. Så vi ska subtrahera båda led med 3x. Så att den här blir 0. Så samlar vi alla x där. Då har vi 2x är lika med 6. Dividerar vi med 2 båda led. Så att den här ensam blir x och det är 3. Ska vi titta om det är rätt så har vi 5 multiplicerat med 3 är lika med 6 och därmed 3 multiplicerat med 3. Det är 15, det är också 15. Då det här är rätt. Ska vi titta också mellan 5x och 2x, det är 2x som är minst, så har vi minus 2x där, minus 2x. Så det här är 0. Då har vi 3x, subtraherar med 10 är lika med 8. Så vi har minus 10 där, så att det blir 0, blir det plus 10, båda led. Så har vi 3x är lika med 18. Då dividerar vi båda led med 3. Så har vi x är lika med 6. Vi testar om det är rätt, så 5 multiplicerar med 6 minus 10 är lika med 2 multiplicerar med 6 eller därmed 8. Så har vi 30 minus 10 är ju 20. Det är 12 och därmed 8 är ju 20. Då är det rätt. Så det här är rätt. Men då är det lika. Så den där x är rätt. Ska vi titta här nu. Så har vi 28 minus 3x är lika med x och därmed 8. Många blir förvirrade på det här. De tycker att minus 3x där är mest. Men det är minst. Därför att vi har negativ 1. 3 där och vi har positiv 1 där. Så det här x är större. Så vi adderar båda led med 3x. Så det här blir 28 är lika med 4x och därmed 8. Som sagt, om det är jättesvårt för dig att se eller räkna när x är på andra sidan, på höger led, då kan du byta den. Så blir det 4x. Och därmed 8 är lika med 28. Byta plats bara. Okej, nu kan vi subtrahera båda led med 8. Där är 0, så har vi 4x är lika med 24. Dividerar med 4. Då har vi x är lika med 6. 6 igen. Så har vi ska titta om det är rätt. 28 subtrahera med 3 multiplicerar med 6 är lika med 6. Och därmed 8. Det här är ju 14. Ska vi titta om det är rätt också här. 28 minus 18. Det är det 10. Det är inte rätt. Så vi ska se. Det här är här 10, 20 där. Där ser jag mitt fel. Det är den som är bra när man tittar. Så den här blir. Det måste vara 20 där. När man rättar är ju, man ser om man har gjort rätt eller inte. Så har jag 5 där istället. Så jag ska titta om det är rätt nu. Så har jag 28, subtraherar med 3, multiplicerar med 5. Är lika med 5 och därmed 8. Så 28 minus 15 är lika med 13. Då är det 13 är lika med 13. Ja, nu är det här. Rätt. Okej. Det är jättebra att jag fick göra fel också så att vi ser vitsen. Alltså hur viktigt är det att göra en vana och prova om du har gjort rätt eller inte. Ska titta på den här. Vi har 10. Jag tror jag har gjort fel här. Okej, ja. Det ska vara 3 där. Nu har vi 10 upphöjt till negativ 3x och 10 upphöjt till 4 är lika med 10 upphöjt till 3. Ja. Du har gjort redan kapitel 1 och 2, så det här är fortsättningen på dem. Så,
Det är samma sak här. Om vi skulle omvandla den så har jag x genom 10 upphöjt till 3 subtraherar med 10 000 är lika med 1 000. Så om jag skulle addera båda led med 10 000, 10 000, så har jag x genom 1 000 är lika med 11 000. Så om jag skulle multiplicera båda led med 11 000, med 1 000 menade jag, med 1 000, så har jag x är lika med 11 med 6 nollor. Så har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eller om man vill skriva den på det sättet de har skrivit här, så har jag 1,1 multiplicerat med 10 upphöjt till 7. Okej. Okay. Om vi tittar om det är rätt, om det är sant att det är rätt, så är det 10 upphöjt till negativ 3 multiplicerat med 1,1 multiplicerat med 10 upphöjt till 7. Så tar vi 10 upphöjt till 4 är lika med 10 upphöjt till 3. Så har jag, om jag skulle addera den, så har jag 1,1 multiplicerat med 10 till 4, så tar jag 10 upphöjt till 4 är lika med 10 upphöjt till 3. Ja, då har jag, det här är ju 11 000. Den här är ju 11 000. Och det här är ju 10 000. Så 11 000 minus 10 000 är ju 1 000. Okej. Okay. Så har jag. Den här är rätt då. Mer. Vi ska titta mer här nu då. Vi samlar. Här är vår lika med tecken. Som ni ser, hoppas jag. Här. Lika med tecken. Då samlar vi först allihopa, så har vi 4i, så tar vi med 15, är lika med, vi har 9i, så tar vi med 6. Minst är ju 4i, så tar vi båda led med 4i, så att den här är 0. Så har vi negativ 15, är lika med 5i, så tar vi med 6. Så om vi, det är svårt för dig, så gör jag så här. 5i minus 6 är lika med negativ 15. Vad händer med högtalare här? Där med 6 så har vi 5i är lika med negativ 9. Dividerar med i, så har vi i är lika med negativ 1,8. Och vi ska titta om det är rätt. Har vi negativ 1,8. Addera med 15. Addera med 3. Multiplicera med negativ 1,8. Är lika med 8. Multiplicera med. Eller vi tar det för enklad istället. Det blir böket annars. Så har vi 4i, subtraherar med 15, är lika med 9i, subtraherar med 6. Så har vi 4, multiplicerar med 1,8, negativ alltså. Minus 15, är lika med 9, multiplicerar med negativ 1,8, subtraherar med 6. Så vad blir det den? 2, 7,2, negativ, multiplicerar med 15. Jag subtraherar med 15, 72, 7, så 16, 16,2, negativ minus 6. Vad blir det här nu då? Negativ 22,2, och det är också negativ 22,2. Så det här är rätt. Ja, då så.
Vi har gått igenom ganska många, så kanske du är redo att jobba själv. Sidan 146 till 149. Uppgifterna 3097 till 3115. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.